Ja, här är slush. Ja. Ska nog inte åka över kanten med någonting här. Ja, det ser ut sten. Nej, ja. Det är mycket upp här. Så den traversen vi hoppades på, den går inte. Vi körde där vi gick upp. Men det gör inget för det. Fint fart blir det. Nära! Ja. Gjorde det? Sjukt bra! Woho! Tack grannan! Och nu kan tänka sig att äta.